Hallå internet och välkommen tillbaka till En sak idag, Jag vet det har varit ett lite längre sändningsuppehåll. Jag ska återkomma till en redovisning i en lite längre postmortem och, och berätta vad jag har pysslat med, för det är mycket spännande grejer. Eh, men eh, nu kör vi en vanlig En sak idag och det ska naturligtvis, tycker jag, handla om humane pin. Eh, för lite drygt 11 månader sedan, den 9 maj 2023, så stod, vad heter han, heter Imran Shundray på Teds scen och presenterade Humane Pin. Den här lilla devicen som man satte på bröstfickan typ, som hade en liten kamera och en liten LED-projektor man kunde se lite, lite text på handen, den kunde prata med dig, den kunde lyssna på dig. Och Tanken med den här var att den skulle ge dig ett AI-gränssnitt till världen omkring dig utan att du behövde ta upp telefonen ur fickan och använda den. Och det var egentligen ska man säga, hela löftet att du skulle kunna göra saker som du gör med telefonen fast med den här devicen istället. Då. Och den, den var ganska dyr, jag tror 699 dollar plus en månadskostnad. Och du var tvungen att koppla den till t mobile du kunde inte flytta över ditt existerande telefonnummer och så vidare, utan det var en pryl till som du fick gå och bära på. Och idén med den här, alltså själva den underliggande idén med den här, det är att vi inte gillar de här. Vi tycker att de är opraktiska, vi tycker att varje gång vi plockar upp den ur fickan för att göra något enkelt så fastnar vi i TikTok och, och så vidare. Det finns en slags idé med ju min pin om att eh, telefonen är eh, någonting vars tid borde vara förbi. Eh, och och det, där är, det där är märkligt för mig, för att vi använder ju de här så mycket som vi gör för att de fyller behov hos oss och för att eh, än så länge är den bästa digitala personliga devicen som vi har kommit på. Det betyder inte att man ska sluta försöka göra bättre. Eh, och, och jag hyllar alla de här initiativen, om det sen är Rabbit eller det är Humane eller vad det nu är för någonting. Eh, eller de här som jag faktiskt kanske till och med tycker har ett use case, alltså mina Ray-Ban, eh, mina Meta Glasses, eh, som både fungerar som solglasögon och en, ett gränssnitt då till en, en, en smart AI. Eh, eller en, en filminspelare eller kamera eller vad jag nu vill använda dem till. Men... men de fyller ju liksom ytterligare en funktion. Att bara ersätta den här med någonting som inte har en skärm, det känns ganska meningslöst när det handlar om hur vi väljer att använda det här istället. Och jag har ju refererat tidigare till hur jag allt oftare pratar med min telefon via mitt headset utan att ens ta upp den ur fickan och hur det då är ChatGPT som är mitt gränssnitt till konversationer och vetande och utforskande och coachande och allt vad det nu är. Och det är det är inte speciellt långt bort att, att ChatGPT också kan skicka mejl till mig eller kolla min kalender. Och om inte ChatGPT kommer åt att göra det så kommer ju garanterat Apple i sitt nästa operativsystem här som man ju pratar om att lansera i juni, eller presentera i juni och lansera, lansera i september. Där kommer ju Siri äntligen att vara så smart att hon kan göra det här till oss. Och vad jag liksom, vad jag far efter här, ni ska läsa recensionerna, att Verge till exempel har skrivit en fantastisk recension av Umain Pin, som precis som jag känns som att man gärna vill att det här ska fungera, men där man också missar, där det är så uppenbart att Umain har missat någonting i vår, i vår grundläggande kärlek till, till mobiltelefonen och vår grundläggande nytta av den. Och är det nu så att vi har problem med vår TikTok, inom citationstecken beroende, eller om vi har problem med att vi blir distraherade av att plocka upp telefonen. Då är det ju det beteendet vi ska arbeta med istället och, och faktiskt se till att, eh, att använda mobiltelefonerna på ett sätt som är värdeskapande och som får oss att må bra. Jag tror vi har alla förutsättningar att göra det. Jag spelade in en, en sak idag för ganska många år sedan nu där jag, där jag liksom började med att berätta att jag var mobil, mobilberoende och, och hur mycket jag uppskattar och älskar det mobilberoendet. För jag har också sett till att hantera de, av, de dåliga effekterna av det på ett bra sätt. Till exempel genom att alltid ha den i Do disturb-läge så att jag inte får notiser utan det är jag som bestämmer när jag vill använda den här istället för tvärtom. Men jag jag, jag tror ni fattar vad jag far efter. Och, och grunden här det är att vi måste ha respekt för vad det är som gör att vi har hamnat där vi hamnar idag. Och mobiltelefonen är för jäkla bra. Och mer pin är det inte. En sak idag. Vi ses imorgon igen, för nu, nu är tempot igång va?